Men vad fan var det för dörr ni bankade på? Var det min den där dörren? Hade du en här nere också? Ja, där. Men varför är det här så jävla lockande ställe? Och varför dyker ni upp här? Vi är ju upptänt här. Ah, sista glasrutan. Kan vi ligga på bränning. Men det är onödigt att bränna allt för mycket här. Så att vi tar den där. Sådär. Och sen hugger vi lite trä här också. Skulle ju försöka kunna testa att lägga sig. Det gör vi. Vincent! Nej. Det kan finnas monster. I närheten. Nej! Det där var ju den som jag skulle göra. Åh. Fan. Den där hade jag... Ja, det finns där i närheten. Det finns andra. Det finns den där är inte sån. Där är sån. Ja, vi kan använda oss av dem då. Men här skulle det vara nice om vi hade... Vänta, där har vi en sån. Vi behöver nya facklar. Vi har en fackla, men... Har vi 25? Det kan ju vara så att de spanar här. Då har vi husdjur. Eller en varg i alla fall. Du har ju stått där i liksom 3 år. Eller ja, kanske inte 3 år. Men fan. Snart 60 avsnitt liksom. Åh, där skulle vi inte kolla på dig. Nej. Det är så det ligger till. Rodadada. Nu har vi tillgång till den där. Men... Känner jag inte så här bams i behovet av att dra ut dit eller slösa trä på det så att... Vad jag känner behovet av är dock att få klart den här monster dödaren. Så att vi... Nu börjar spänna det här, tycker jag i alla fall. Men alltså... Kommer ju bli awesome. Vi tar och hoppar upp här. Nu borde jag kunna bygga klart det här. Om jag inte helt missräknat helt fel. Just det, där var ju inte officiella uppvägen. Den var ju helt annorlunda. Vi har 25 block här, men vi hade 64 också. Åh, vad drygt det här skulle bli om man... Eller ja. Om inte jag... Om inte det här räcker nu, då blir det jättedrygt om jag tar fel väg upp här. Sådär, nej men det räckte! Nu ska vi se här. Vart faller... Monstren ner. Rakt ner där. Awesome. Vi kan tända upp lite igen. Här då. Vi sätter lite sporadiskt. Vore förstås jättedrygt om de faller ner på ställen där de inte ska falla. Och nu kan vi då bygga för här då. Tänker jag. Sådär, och sådär. Just den där skulle ju ha varit ändå upp här. Vilket jag inte gjorde nu. Ja, en liten designbrist. Men det får vi ta och fixa vid tillfälle. När vi känner att
det bör prioriteras. Jävlar vad mycket saplings. Det är saplings man ska använda för att bränna saker. Nu när vi börjar få ett sånt överflöd. Nu har vi det där och nu ska vi kunna trycka i lite vatten så att se. Här har vi dört. Här då dört vi har nu 35. Dört. Trycker vi. Jaha, där vann det ut där. Så där. Men om vi börjar med bara inspektera. Jaha, där har vi dig. En kule fan. Ni är verkligen sugna på... Åh, där har en creeper. Inte bra. Vänta, men det där är inne åt sidan där. Det är inte bra. Vi har så fler skyltar. Vi har 16 skyltar här. Så vi trycker dit en skylt där. Ah. Men om vi gör så här. Nej, där hade vi en sån. Det här är jobbigt med de här monsterna igång. Speciellt när creeper killar kommer. Där är du, där är jag. Det rinner ju åt sidan där. Det känns som att jag har glömt att... Men vi gör det tillfälligt. Hål där hjälper inte mycket. Vi måste göra under här då. Där har vi massa pin. Där har en creeper också. Hejdå. Nu ska vi se här. Om vi... Vad är det vi hugger på om vi hugger här? Det är... Ingen som vet. Ja, nu ska vi se här. Vänta ett tag, vi börjar med att äta lite så här. Fyller på. Hälsa, nu är det ett jävla kirurgiskt ingrepp. Jag ska göra ett kirurgiskt ingrepp. Då hoppas jag att det inte är något finare här. Nej. Det här är ju någonting som vi gör. Eller vi och jag har glömt att fixa. Jag har en creep där också. Nice. Men nu är det ju vatten där hela vägen. Eller skyltar och så. Ja. Då ska det vara vatten där. Oj, oj, vilken... Vilken jobbig sak det är. Helt plötsligt. Oj. Fel vatten.
Vänta, nu kan vi gå in här. Sen kommer vi åt vattenkälla. Nähä, där. Gjorde vi allt möjligt. Här är alltså vatten som rinner ut. Det är inte bra. Alltså tar vi täpper för den så vill den rinna ut där. Så att det blir bara... Se, vi kan ju sätta dit en tillfällig skylt. Så. Oj, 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 vad. Det här måste struktureras om nu. Oopsie. Var det inte någon som är törstig och drucker det där vattnet? För att jag har framför mig att det fixar. Så jag hade ju någon konstig grej som... Men vad är det som lyser där nere? Är det... Har du fastnat en massa spindlar där? Det är det förstås. Sådär, men nu ska man ju kunna ta sig upp hela den vägen i alla fall. Ja, nu ska vi se. Om vi fortsätter rakt ner. Där var ett hopp. Ah, det där är ju. Det är inte någonting som lyser utan det där är... Jaha, där var det spindlar. De får jättegärna vara kvar där. Sådär, men nu är det ju vatten hela vägen upp dit. Sen kan vi bara fortsätta här. Sådär, nu kan vi bygga in. Tycker jag. Tycker du som jag, så gör vi det just nu. Där. Att det ska vara enhetligt så sätter vi en där, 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 där och där. Då vet vi att vi har en inkörsport till helvetet där. Geja. Men här skulle vi då kunna ta och bomma igen här innan det kommer några överkriper då. Kommer på studiebesök i transportstyrelsen. Men där fattar jag inte varför det blir så. Men vi kan bygga resten först. Två stilla. I och för sig, vi hade väl en glas där hade vi glas. Kan vi sätta glaset? Där, ja, det var. Så nu står vi där. Så! Da-da-da! Nu börjar den vara gång och funktionabel och allting. Bara en liten brist. Det är väl att det är massa jävla spindlar där nere. Och andra med här. Men vi tar och passar på och sover nu medan vi ändå kan. Så får jag hoppas att det är bra grejer. Men om min liksom skarpladda hjärna har tänkt rätt här. Då är det tänkt att då kommer de trilla ner det. Man ska kunna kolla här alltså när de seglar upp och simmar liksom. Men! Fan, det kan ju vara så att det är fullt med spindlar där nere. Man kanske skulle ha en... Vad fan är det här då? Va? Nej. En optisk illusion! Jaha, nej, den fixas. Okej, vi kan ta och